1544 eller 1463 eller 1461. Ett mått på en skidbackes lutning är förhållandet, eller kvoten, mellan backens höjd och sträckan. Vilken backe har störst lutning? Ska vi titta. Så bergsbacken. Skriver jag B istället då. Höjd är 165. Och sträckan är 670 meter. Ska vi titta där. 165 dividerat med 670. Har vi ungefär 0,245 kan vi säga. Det är kvoten. Och i storbacken så har vi 354 dividerat med 1,53 kilometer. Så har vi 1,53 kilometer. Det är 1,53 multiplicerat med 1000. Så det blir meter. Så har jag 1530 meter. Så skriver vi här nu 1530 meter. Så har vi 354 dividerat med 1530. Så får jag 0,231. Så den här har störst lutning. Ni förstår.